Hallå och varmt välkomna, även om jag står här i ett kallt landskap, till ett otroligt häftigt fiskeäventyr. Någon lite mer speciell metod så att inte fisken ska hugga. Hur svårt kan det vara? Inte alls. Jätteenkelt. Jords nya PB. Ja, en sorts 27-28. Men det ska ha med magen då. Fint påsk. Och ungefär 14 kilo. Skulle du få simma tillbaka? Och i vilket land kan man ha ett otroligt häftigt fiskeäventyr i, om inte grannlandet Norge? Det som gör det hela ännu häftigare är att varken jag eller mina två fiskekompisar Joel och Jakob havsfiskat innan. Så för att öka chanserna lite, en aning, så har vi tagit hjälp av fiskeguiden Hannes Ribner från Nordic Sea Angling. Hej, jag heter Hannes Ribner. Jag kommer vara Tobias och gängets guide idag. Om en liten stund så ska vi ut och fiska lite skräg. Och då kan man undra vad skräg är. Man hör mycket på nyheterna och man ser på TV att de serverar fin skräg. Det är nämligen torsk som kommer ner från Barents hav och simmar längs norska kusten för att leka och käka upp sig. Och nu har vi en väldigt känd plats här ute precis utanför Sörö. Så ska jag ut och se om vi kan försöka plocka ett par idag. Jag tror vi kommer lyckas. För er som inte vet hur man fiskar skräg på Söröja, låt mig berätta. Nu har Hannes precis berättat för mig hur man fiskar skräg och vi kommer åka ut på havet där. Och sedan kommer Hannes titta på ekolodet. Och när han ser ett stort fiskstim så kommer vi släppa ner våra jiggar. Några stora, jättestora jiggar. Ungefär 5 meter över fisken. Och vi har sådana här linräknare. Så ser man exakt hur många meter lina man släpper ner. Och sen så när vi släpper ner 5 meter över fisken så kommer vi rycka och hoppas att de hugger. Det där, det låter enkelt, eller hur? Nu är det bara fisken som saknas. Framme, där vid fiskeplatsen, hinner vi knappt släppa ner sakerna förrän. Jakob har första fisken med oss här. En stor torsk. Ja, det är något. Vad kan den väga? Ja, det är väl en sexa. Inte långt därefter får jag väl en okej start på resan. På en stor jäkla torsk, tog vi i alla fall. Tog lina. Vi är inne på det gröna här. Och med det menar jag att det är ungefär 10 meter kvar och att jag därmed låter torsken vila lite för att tryckutjämna sin blåsan. En fin torsk på ungefär 14 kilo. Skulle få simma tillbaka in i havet. Kul. Riktigt kul. Ja, då har jag fått en fin fisk på här. Låt den tryckutjämna nu. Wow. Grattis till nytt PB för torsk, 10 kilo. Jajamän. Munnen där. Grymt. Något som också är grymt är skrejfisket på Söröja. Vi fick torsk på torsk mellan 7 till ungefär 12 kilo. Men enligt Hannes så var de där torskarna ganska små. Vi drog säkert 30 torskar innan Hannes. Och fick en liten torsk nu. De börjar bli större och större, men inte riktigt där än, men en fin dag. Joels nya PB. På torsk, eller? Eller vad har du fått på? Ja, en torsk. Tappar inte bara. Jävlar, nu har Jakob på en stor också. Nu vill jag se ett as som kommer upp. Mm. Nej, Jakob gick. Något small av. Ja. Ja, det är hyfs så fin. Ja, det är. En fin torsk. Oj! Kul! Vi har precis kommit in från havet och vi tog med faktiskt några torskar
hem för en gångs skull, och vi brukar inte göra det, men när man är så här i Norge så kan man ta hem någon. Och jag är inte jättebra på att filia dem, så vi ska se om vi kan ta hjälp av en där uppe. Här har vi Ralf, och han är väldigt duktig på att filia fiskar. Var du lärt dig det? Ja du, på en sten vid en liten insjö när jag var 6-7 år. En morakniv. Det är där det börjar. Där börjar det. Ja, men du tycker du ska visa oss hur man filiar våra toskar på bästa sätt. Där har du två fina. Ja, de var fina. Man behöver inte hela backen. Nej, vi tar tillbaka. Tänk på att när man ska rensa en fisk så är det viktigaste att man har en fin och vass kniv. Men Ralf, kan du berätta lite vad du gör just nu? Ja, jag skär med kniven här och så försöker hitta en linje efter ryggradsbenet. Jag vet att jag ska skära det. Så, där har vi en filé. Hur svårt kan det vara? Inte alls, jätteenkelt. Vi har något att lära där. Kan man säga. Så tar man andra sidan. Nu är vi tvärtom. Precis likadant fast på andra hållet. Så att jag undviker det här hackandet och så försöker jag dra långa tag lite snett med kniven. Givetvis så krånglar det lite grann när man ska visa. Du har gjort det där ett par gånger. Ja, det funkar. Det funkar. Så, den här biten, den lägger vi där. Och så hoppas vi att någon blir glad. Ska vi ta och få en rensskiva här. Kanon! Så. Nu vill vi ha ut så fina bitar som möjligt. Ryggbiten. Det är rätt lagom att ta den där. Ser ut på det viset. Sitter en benrad här. Den vill vi ha benfri. Den är. Då har vi Söröja torskrygg. Rompebit. Maskin på. Det ska vi ta bort. Så. Så ser den ut. Och varför vi behåller skinnet på ryggen, det finns ju lite olika orsaker, men framförallt är det, när vi lagar till det så lagar vi till den i en panna. Bryner den så att den får en fin yta på alla sidor. Sen så kör man färdigt den i ugnen, gärna på lågtemp. Skinnet gör att de här lamellerna som sitter, det är ju muskelgrupper, det sitter ihop. Det ramlar inte isär. Då är det lättare att servera. Jag vet inte om ni kan se det här nu. Ser du att det reflekterar lite färger här i köttet? Det gör det bara på torsken från Söröja, för den är bäst. Okej. Okej, tack så mycket. Ja, varsågoda. Tack. Trevligt. Den där första dagen, det var en riktigt bra dag där uppe på Söröja. Vi fick ju mycket fisk och det var bra väder. Det var faktiskt riktigt bra väder för att vara där uppe i Nordnorge. Andra dagen skulle vi åka långt ut för att testa ett nytt ställe, så vi tog sällskap med några andra båtar för att öka säkerheten. När vi kommer fram till det där nya stället där ute så märker vi snabbt att det är mycket fisk där. Vi ser mängder med fisk på jackalodet. Vi hinner få några små fiskar innan det hugger till på min rigg där nere. Och den känns skaplig! Den riktigt rusade början! Och det var ingen liten torsk heller, ifall inte för mig som tycker om att fiska mött. Den torsken, den vägde upp emot 20 kilo sådär, men eftersom vi ville släppa tillbaka den tog vi aldrig exakta vikten. Dagen, det fortsatte med hugg efter hugg. Stor fisk efter stor fisk, kan man ha det bättre.
stod en torsk på, vad kan det väga, 18, 19, 20 någonting. Men som ni ser, väldigt lång och smal. Och det torskarna har gjort, de har varit här och lekt. Och nu försöker de käka upp sig innan de ska simma iväg till Barents hav igen. Så att den här är helt och hållet utlekt, men den har vägt säkert 27-28 med lite ram i magen då. Men nu får den simma tillbaka här. Ja, nu har vi så himla mycket fiskar nere så att benen börjar bli trötta och ryggen börjar bli död och armarna de kan vi inte använda mer. Så att vi tänkte att vi får använda någon lite mer speciell metod så att inte fisken ska hugga. Så vi tänkte att vi riggar en banan på ett stormhuvud. Och så ska vi se vad som händer när vi skickar ner den då. Det kan ju bara bli dåligt samtidigt. Ser inte allt för snyggt ut kanske. Frågan om vi ska sätta en stinger på den också. Jag tror vi börjar så här. Ja, banan och storm. Då kör vi. Har en fisk på bananjäveln. Vilken fisk! Där gick han. Då är nog bananen borta. Eller om bananen är borta. Nej. Man vet aldrig. Sablar vilka stinger! Vi tar upp bananen här och se efter om man lever eller inte. Kanske har lite skrapsår i sig. Ja, då har vi tacklat om den här bananen här så att vi får se om man levererar även den här gången. Får du tappa den? Ja, men precis, precis. Han sjunker lite dåligt den här bananen också så att... Jag ser den, den är på 30 meter. Den är på 30 meter bananen. Fan, han får lika sjuka snart åt fel håll. Och det är mycket fisk på lodret nu, 10 meter. Nu kommer bananen ner här. Jag ser att stiger. Där hörde jag. Jag vågar inte göra motor för då åker bananen direkt. Bananhugg. Ja. Här kommer man. Utan banan. Ja. Så kan det gå. Han linnat in sig också. Där har vi honom. Bananen. Nu tog du de där torskarna så nu kör vi ett äpple istället. Så har vi sådana hela fruktsalladen. Jajamän. Du sätter på ett äpple på bästa sätt. De har kalas där nere nu. Ja men sådär ser det jävligt fint ut. Ja det är så rätt fult ut. Bara tryck på den där. Akta så att du får den i näven såhär. Ja, vad fick du? Kolla gången på den här. Mina vänner. Det ser ut som en jojo ungefär. Riktigt hett. Nu kör vi. Nu är vi slutet på dagen. Och vi alla är jättetrötta så vi tänkte ha en sista tävling här. Alla får ta varsin torsk till. Och den största torsken, den vinner en banan. Ja, den får för övrigt fiska med äpple. Han är så duktig så han klarar det nog ändå. Nu tänker jag börja släppa. Ja, jag kommer nog inte vinna den sista tävlingen för den här var inte stor. Det är synd. Ja. Då har jag desto större chans. Jajamän. Visst. Minitorsken, den kommer inte vinna tävlingen i alla fall. Tänk att dra. Joel drillar samtidigt. Är det stor? Okej så. Ja, jag har fisk också. Jag är nog hyfsad. Jag kan vinna på den där. 10 kilo. Jävlar. 10 kilo kanske den väger, lite mer. Hur går det för Joel? Kan den väga? Runt 6-7, vad säger du Anders? 8, bra. 8? Yeah. Nu kommer min fisk här. Bara 10 meter kvar. Jag tror Joel leder hittills på 8 kilo. Jag hoppas verkligen den är större. Jag ser det bubbla lite där nere. Det är för att torsken pressas upp från 50-60 meter. Och det är för att jämna ut lufttrycket. Då ska man låta den vänta lite där. Så att den bubblar klart. Sen har den gjort det nu. Kan man pressa upp den sista biten. Ja, dö.
är min torsk. Okej då, tävlingen. Möjligen. Den är större. Vad väger den? 9 kilo. Torsk. Jag leder Joel. Du är så körd. Nej, det där var ju ingen rolig tävling. Han är Stuvan då. Jag kan ha vunnit. Jag släpper gärna. Vad vill du göra om du tycker att din vinnarfisk är värd det? Ja, han är så värdig. Eller hon är så värdig. Hon är utläggt och smaler, men hon är värd att simma tillbaka och reproducera sig. Bäst på dig. Ja, grattis, Hannes. Tack. Resan. Nu börjar lida mot sitt slut, men det har varit ett fantastiskt fiskeäventyr tycker jag, som aldrig haft fiskat innan. Och Hannes, hur mycket fisk har du fått tror du? Det är en hel del, va? Ja, jag ska egentligen inte säga någon siffra där tror jag, för då lär jag ljuga vad jag än säger. Men jag har haft väldigt många fiskar. Vi har inte fått de absolut största där kanske, även om de andra båtarna har landat några riktigt, riktigt fina. Men, ja, det är så det är. De är där ute. Vi har fått mycket fisk. Alla är nöjda och glada. Alla är nöjda och glada och trötta riggar. Precis. Det var riktigt kul. Det var riktigt kul att komma hit, måste jag säga. Kul att ha haft det här. Tack så mycket. Tack själv.